Jag hör. Så det är glömt. Där kommer han. Hacke. Ja, hej på dig. Hur gammal är du egentligen? Du har aldrig berättat din ålder, men jag känner igen dig åtminstone. Kan det vara? 10-12 år. Nu har du fått ett förråd med mat här över... Vad ska jag säga? I alla fall att du har... I alla fall fram till mars, kan jag tänka mig. Är det någon som vet hur pass gammal en hackspett kan bli, så får ni gärna lägga upp en kommentar om det. Dessutom har den här hackspetten, han har två stycken konkurrenter. Och det han äter på, det är alltså det som blev över av julskinkan. Det här späcket. Mycket enkelt att fixa till. Det är många människor som inte äter det. Får tänka på de här små djuren nu när det är så jäkla kallt. Ursäkta att jag svor. Ja, det får räcka så. Ja, ha trevligt nu då. Tack. Man behöver inte vänta länge på dig inte. Man kan ta det efter klockslaget. Du vet ju hur du har ditt käk i alla fall. Jag hör din konkurrent härifrån. Är det fler som ska dit och äta? Ni bråkar om den där, har jag sett. Ni är tre stycken. Okej. Hej då. Och nästa då som får komma. Ha det bra allihopa. Hej hej.